Vempa, vill du ha en liten tus till? Kaffe? Ja, gärna. Snart är det fullt. Håll i er. Oj. Nu hör ni. Det är det här som jag vill visa. Det är liksom det enkla i att bara rådda en bra frulle. För när det är semester så vill man inte bara hålla på med det där vanliga. Utan jag kan tycka att det är rätt så gott. Nu har jag varit och tränat morgonen och faktiskt äta någonting som är lite varmt. Och då är detta helt strålande. Jag ska vara helt ärlig och säga att det är få grejer som jag faktiskt liksom hookar på. Men det är, hookar jag på någonting så här, då är det enkelheten att använda det. Och det är det med den här. För att den är stor. Den är lätt, du kan ta i dem här utan att det blir varmt. Det är inte liksom rocket science att bara smälla ihop någonting. Fattar ni? Och sen är det någonting med den här doften. Alltså doften, det är kanske doften av gas. Det här är lite som när man var liten. Men just den här. När man var liten och man vaknade upp i båten, för jag seglat när jag var barn. Och mamma hade precis tänt gasen för att hon skulle koka upp vatten för att brygga sitt kaffe. Den doften är så mycket semester. För det är det lite här. Det är lite mysigt. Nu blir det en liten god och varm ett wrap. Det är god morgon. Ni hör, vi är i Bangkok. Det händer massa, det är bilar överallt. Tut. Snart så kommer, ni hör ju hur mycket trafik här är. Det är bara för att vi står mitt i Bangkok. Visst är det bra, va? Vi tar lite smör i. Aha. Snåla inte på fettet. Nej, vi har lite ägg. De bygger här, det är skyskrapor på skyskrapor på skyskrapor. Vi tar lite salt. Häftigt för den här storstadskänslan. Vi häller ner ägget. Det ska inte vara svårt att göra gott. Det ska vara lätt att göra gott. Vi har det här piadina-brödet. Alltså de här bröden finns överallt. Mexiko, Italien, överallt. Det här är gjort på ister. Som gör att det blir liksom väldigt matigt och gott. Ja, det liknar något. Nu så, happy, här happy. Har vi det. Happy. Och nu så drar vi på ost. Så nu snålar vi inte. Vi drar på lite majonnäs. Ja, men jag vet. Ja, men det är en svullemacka, Bempa. Det är ingen low calorie breakfast. Lägg av, jag har varit och tränat. Jag kan väl äta hur mycket jag vill utav detta. Kolla nu här, så bubblar det upp sig så otroligt vackert. Åh, man blir ju bara så jäkla hungrig. Vi har lite ärtskott som vi lägger på. Vi ska ha lite krasse. Vi avslutar med lite citronskal. Lite saft. Lite olivolja. Så viker vi detta nu. Ett vik. Och sen så är det ett vik där. Och sen är denna klar. God morgon. Sa jag det för.